Då ska jag beräkna sannolikheten för att endast en av pilarna träffar. Så att då är det alltså en Träff. Och Anledning till att jag ritar, skriver så här. Det är ju att man kan ju först träffa och sen missa. Eller först missa och träffa. Så jag kan inte skriva miss, miss. Eller i det här fallet då träff, miss. För då går ju miss och miss träff. Så en träff skriver jag. Och Då är det antingen att jag träffar först, som är 0,4 och sen missar, som är 0,6. Eller sannolikheten att jag först missar och sedan träffar, så 0,4. Och Den där sannolikheten blir då 0,4 gånger 0,6. Och så blir det ju samma sak igen. Det börjar i motsatt ordning. Och Det här är då 0,48 eller 48 procents sannolikhet.